dags att hälsa hem. 13 år kvar till 80, med allt som ska hinnas med. Ja, mycket kvar att göra innan det är för sent. Tretton år kvar till 80, orken finns ännu kvar. Det är lite sämre ställt med lusten, men i huvudet är tanken klar. Med 13 år kvar till 80, försöker hänga med. Tänker inte bli en sur gubbe som vet bäst om allt som sker. Lev nu, lätt för dig att säga, men jag vet att du menar väl. Lev nu, jag har gjort det hela livet och Gud hjälper min arma själ. 13 år kvar till 80, 8 till 75. Finalen börjar närma sig, snart är det dags att resa hem. Som pensionär, utan krav på att prestera eller satsa på en ny karriär. Med 13 år kvar till 80 finns ingen garanti. Då är varje dag en gåva att finna en mening i. Lev nu, lätt för dig att säga, men jag vet att du menar väl. Lev nu, jag har gjort det hela livet och Gud hjälper min arma själ.